är faktiskt ganska många som jag kommer med när jag får se. Så jag blir kickad när jag kan lägga fast det där. I want to cleanse your soul. Fan, vad är så secret som på mig varje dag? Secret, ja. Det ser ut som en Betty. Kolla på mig. Jag är kust. Ja, jag får ett, men ja. Det är ett jag vet. Här är lite is. Akta. Tror du att vi någonsin fått snälla för att Arch är ett byta namn eftersom vi har alla sina äkna? Ja, men då var jag lite inte gå på mål. Säger du det till honom hela tiden? Riktigt! Har du gjort det idag? Ja, jag vill ha ett svar. Ta den bolten! Jag vill göra det där borta. Vad är det för svar? Ett uppmuntrande svar. Fan vad långt fram är. Varför är vi barn? Jo, det gör du! Jag tror folk är rädda för oss. Så vi är ganska besatta av bunnies. Åh, han ger mig dragon! Åh, oh no, yes. Alexandrina fick den. Folk har så fula namn på det, jag måste få säga det. I'm so happy. We should always be together, Bagge. Jag ska ta bort det sen efter typ en minut. Fulest. Who's up for it? Wait! Har vi inte kommit till caps-knappen? Kan du vinna? Åh, varför tog inte mitt skydd? Jag korkade i huvudet. Nej, jag går med en bild i alla fall. Nej, jo. För fan i helvete jävla. Alla kom i, det är så mycket in i den. Det brukar inte vara så, man brukar kunna gå förbi den. Well, not today. Not today. Not today. Ja, men för fan också. Gud. Jag skulle kunna stänga den. Ska jag stänga den nu? Ja. Okej. Tillbaka. Ingen skillnad. Jag älskar att skjuta på människor. Psykiskt eller fysiskt? Psykiskt eller fysiskt? Jag kan inte skriva min humor. Heta pappas transvän Sylvia. Ja. Är det inte en transvän? Jo, vad undrar. Du kommer full fart med speedhäst. Såklart det gör. Vad ska man annars förvänta sig av Midnight? En kontrollhäst. Ja, vi får dream team. Fan, vad som har vi då? Jag älskar speedhäst, den 120. Dream team. Bunny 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 bunny